Kom igen Oskar, skynda på då. Vänta, måste dricka lite först. Nu? Ja, jag är saftnödig. Saftnödig? Alltså, det kan man inte riktigt säga, men... Jag sa det precis och det gick fint. Okej, men drick du lite så sätter jag på introingen under tiden då. Okej, jag ska bara springa och hämta gurkasaften. Gör det. Var det gott eller? Ja, jag drack salt. Salt? Drack du inte gurkasaft? Jo, precis. Och jag drack salt. Vad menar du? Det är när man dricker saft och dricker upp allt. Då dricker man salt. Jaha, vem är det som brukar säga så? Jag. Okej. Men Gabriel? Ja? Vi brukar ju alltid ha frågelådan sist i programmen. Och du brukar läsa. Så är det. Ja tack! Men kan vi inte göra omvänt idag? Du menar att vi har frågelådan i början och du läser frågorna? Precis! Jo, men det kan vi väl testa. Några frågor i alla fall. Och att jag läser dem baklänges. Det vet jag inte hur det går. Men du kan läsa frågor och så sätter vi igång. Okej! Upp in rello, galslopp, tofte, kliv. Du skulle inte läsa frågan baklänges, Oskar. Just det. Okej, vilket fotbollslag håller ni på? Ja, det var en rolig fråga. Nej! Svara inte, Gabriel! Varför inte? Jag orkar inte mer snack om fotboll. Men Batman har ju skrivit en fråga så jag tycker vi borde svara på den. Men hela sommaren är det enda alla har pratat om. Mål och straff och var. Och gula, röda, gröna kort. Ingen som har velat diskutera de nya kylskåpsmodellerna som lanserats eller samla namninsamlingar för att glasskiosken ska skaffa gurkaglass. Nej, för mycket fotboll tycker du? Ja, och fotboll, det är så tråkigt. Varför tycker du det? Jag kan inte röra på benen. Det är sant. Så jag kan inte springa eller skjuta eller glidtackla eller sparka någon i ansiktet. Det ska du helst inte göra heller. Men därför tycker jag att vi slutar prata om den här himla sporten. Ja, vi har pratat ganska mycket om fotboll även här i podden faktiskt. Men vi kan sluta med det nu. Okej! I alla fall så hejar jag på Liverpool och Elfsborg. Tyst! Sorry. Ny fråga, Gabriel! Det är John och Hannes som skriver. De är 5 och 3 år gamla. I natt sov vi i tält. Har ni också sovit i tält? Ja, jag har sovit i tält jättemånga gånger. 100 000 gånger eller? Inte riktigt. Men när jag var liten då brukade vi ha cykelsemestrar på sommaren med hela familjen. Och vi är 7 stycken i min familj men hade bara ett tält för 5 personer. Så det var ganska trångt. Oj. Har du sovit i tält då, Oskar? Nej, men jag har en husvagn. Just det. Den börjar bli lite gammal nu, va? Jag har flyttat ut och råttorna har flyttat in. Precis. Jag tror vi ska skrota den husvagnen snart. Kanske är bäst. En fråga till, Gabriel. Okej. Vad blir 1 + 1? Äntligen är det jag som får den frågan. Och det blir faktiskt 2. Fel! Nej. Jo tack. Nej, det blir 2. Vad tycker du det blir? 100 000! Ja, det tycker du. Ja, och vi får helt enkelt acceptera att vi inte kommer överens. Jaha. Att vi tycker olika. Ja, fast Oskar, det här handlar faktiskt inte om att tycka olika. Det här handlar om att du har fel och jag har faktiskt rätt. Tycker du ja? Jag tycker att jag har rätt. Men så funkar det inte riktigt. Vi har helt enkelt olika bild av sanningen, Gabriel. Jag förstår vad du menar, Oskar.
Och det är så att människor kan ha olika bild av sanningen. Man kan tycka att olika saker är sant. Precis! Och jag tycker att 1 + 1 är 100 000 och du tycker att 1 + 1 är 2. Båda har rätt. Även om jag har lite mer rätt än du har, så har båda rätt. Nej, så är det inte. Även om vi kan se världen på olika sätt så finns det vissa saker som är helt sanna. Hur vet man det? Ja, det här är väldigt svåra frågor, Oskar. Djupa filosofiska tankar. Men tänk så här till exempel. Säg att det regnar ute idag. Det gör det inte. Nej, men tänk att det regnar ute. Slutar det regna då bara för att du skulle säga jag tror inte det är sant att det regnar? Nej, det kommer tyvärr fortsätta regna. Precis. Att det regnar är en fast sanning som inte går att ändra på eller diskutera. Så om 100 personer skulle gå ut i regnet skulle alla svara det regnar! Så är det. Men om vi skulle fråga alla de 100 personerna är det bra väder idag? Då skulle de kunna svara olika. Alla tycker väl det är dåligt med regn? Nej, faktiskt inte. Någon av de personerna kanske är bonde och det behöver komma regn för att det hon planterat inte ska dö. Och då blir hon jätteglad över regnet. Det tycker hon, ja. Men det är fortfarande sant att regn är dåligt väder. Nej, du tycker regn är dåligt väder, Oskar. Men det är bara din personliga åsikt. Aha! Och vi måste skilja på vad som är ren sanning och vad som är personliga åsikter. Så att gurkor är gröna, det är sant. Ja, det är samma för alla. Om ingen har doppat dem i ketchup. Precis, undrar hur det skulle smaka. Det är en bra fråga. Men gurkor är gröna, det är ju sant. Ja tack! Men att gurkaglass är gott, det är min personliga åsikt. Precis. Det är faktiskt inte alla som tycker att gurkaglass är gott. Konstigt! Så det är ingen fast sanning att gurkaglass är gott. Jag förstår fortfarande inte hur man inte kan gilla gurkaglass. Nej, så kan det vara. Men om alla håller med som att en gurka är grön, då är det sant. Det stämmer inte riktigt heller, Oskar. Men du sa ju det! Nej, saker är sanna eller inte sanna oberoende av vad människor tycker. Tänk att bara du är ute i regnet och sen berättar du för dina kompisar att det regnade idag. Men ingen av dem tror på dig. Fast det regnar ju. Ja, det är sant även om inte de andra tror på dig. Det är nödvändigtvis inte så att det som flest tror på är sant. Förr till exempel trodde nästan alla människor på att jorden var platt. Men det är den inte, den är gurkaformad. Nej, den är rund. Hur vet du det? Jo, men till exempel har vi uppfunnit rymdskepp som man kan flyga utanför jorden och ta bilder och se att den är rund. Och sen när man kollar ut över havet och ser horisonten, där himlen och havet möts. Precis, där himlen och vattnet går ihop, det kallas horisonten. Och när man kollar ut över havet, då ser man att horisonten, den är inte helt rak, utan lite böjd. Det visar också att jorden är rund. Aha! Men bara för att nästan alla människor trodde att jorden var platt, så blev den inte det. Nej tack! Sanning beror inte på vad människor tycker. Saker kan vara sanna även om ingen tror på det. Men det finns absoluta sanningar. Ja, det finns vissa saker som är helt sanna. Som att gurkor är gröna. Precis. Eller jorden är rund. Ja. Men vissa saker är bara ens personliga åsikt. Ja, vissa saker tycker man olika. Till exempel vad som är bra väder, vad man tycker är gott. Det är ingen sanning, utan det är en personlig åsikt. Jag börjar förstå lite kanske. Vet du, Oskar, nu tänkte jag berätta om en speciell sak som hände mig i veckan. Och det handlar lite om det vi pratar om idag. Gurkaglass? Nej, sanning. Var du på en samling? Nej, Oskar. Var det kylskåp som samlades eller? Och bara, välkomna hit idag för att diskutera hur vi gemensamt som kylskåp kan samarbeta för att motverka den globala uppvärmningen.
Nej, jag var inte på någon samling med kylskåp. Men det lät ju som ett ganska intressant tema faktiskt. Väldigt! Men vi pratade om sanning idag. Just det! Sant, Gabriel. Precis. Det är faktiskt sant. Och kommer du ihåg att förra veckan var vi på något som kallades Almedalsveckan? Ja tack! En hemsk vecka i Visby utan gurkaglass. Den kommer jag aldrig glömma! Ja, du tyckte det, ja. Men i tisdags, efter Almedalsveckan, då skrev jag en tidningsartikel som publicerades i en tidning som heter Dagen. Va? Jag vill också skriva en tidningsartikel. Om vad då? Gurkaglass! Ja, du kan ju skriva och skicka in den så får vi se om den kommer med. Men så alla som får den tidningen i brevlådan kunde läsa det du skrev? Ja, främst publicerades artikeln på internet så att den kunde spridas i sociala medier och på hemsidan och sådär. Var det många som läste då? Det var väldigt många faktiskt. Artikeln hamnade överst på listan över mest lästa på tidningens hemsida. Lästes den 100 000 gånger? Det vet jag inte. Men i artikeln så berättar jag om några killar jag träffade i Visby om att de blivit lite skrämda av ett politiskt parti som var där och hade torgmöte. Killarnas föräldrar, de var invandrare och det här partiet, AFS kallas det, de är väldigt hårda mot invandrare. Va? Ja, så killarna var lite oroliga för vad som skulle hända efter valet. När är det? Den 9 september är det val i Sverige. Och politikerna i partiet, de hade lurat killarna att AFS var världens största parti. Och det gjorde killarna oroliga. Men efter att jag hade träffat killarna så satt jag och käkade glass med dem. Gurkaglass! Nej, det fanns ju inte i Visby. Just det, annars hade du tagit det. Nej. Gabriel! Men vi satt och åt glass tillsammans. Och då berättade jag för killarna att de inte behöver vara oroliga. För det partiet är egentligen väldigt litet, även om de hade lurats att tro att det var jättestort. Och sen så skrev jag en artikel om det i tidningen. Att nu när valet närmar sig så måste vi vuxna tänka på att det är många barn som kan vara oroliga över vad som ska hända. De kanske är rädda över något de har läst. Det står mycket hemska saker i tidningen ibland. Det kan göra, det finns mycket man kan bli rädd och orolig av. Och det är lite därför vi har startat Kylskåpsradion. För om det är något som du som lyssnar är orolig över eller inte förstår, skriv till oss och fråga, berätta hur du känner och så ska vi svara på det. Det kan handla om vad som helst, ingen fråga är för löjlig eller konstig. Nej, skriv in på frågelådan på kylskåpsradion.se. Gör gärna det. Men vet du Oskar, efter jag hade skrivit artikeln där jag berättade om vad som hade hänt i Visby, då var det många i partiet AFS som började kalla mig för lögnare. Va? Kom de hem till dig eller? Nej, men de skrev på internet, på Twitter och Facebook och så skrev de: kolla här vad Gabriel har skrivit, det är inte sant, han ljuger. Men hade du hittat på det? Nej, det hade jag inte. Det som hade hänt killarna var på riktigt. Men politikerna trodde inte på dig. Nej, de höll inte med mig och därför ville de inte tro på att det var sant. Vad menar du? Jo, ibland kan det vara svårt att tro på sånt man inte vill tro på. Som att 1 + 1 inte blir 100 000. Precis. Du har ju varit helt säker på att 1 + 1 blir 100 000. Ja tack! Därför vill du inte tro på att det egentligen blir 2. Nej, kan det inte bli 100 000? Jag tycker du ljuger som säger att det blir 2. Ja, du kanske kallar mig lögnare för att jag säger emot dig. Ja tack! Och samma sak är det för många människor. Och särskilt när det gäller politik så är det lätt att blanda ihop egna åsikter med vad som är sanning. Sanning är att en gurka är grön, men min egen åsikt är att den smakar gott. Ja, det är skillnad på sanning och egen åsikt. Och politikerna i AFS, de vill inte tro på det jag berättade, för det stämmer inte överens med deras personliga politiska åsikter. Okej. Men du berättar ju sanningen. Det gjorde jag i det här fallet. Men det kan faktiskt inte de veta säkert. För egentligen skulle jag ju kunnat hitta på allting, eller hur? Ja, men hur ska man kunna veta om någon hittar på eller någon berättar sanningen då? Kan vi inte bara komma överens om att alla säger sanningen hela tiden? Det vore så mycket lättare. Det är en väldigt, väldigt bra fråga, Oskar. Det är jättesvårt att veta när någon pratar sanning eller när den ljuger. Och jag tror faktiskt att alla människor så ljuger vi ibland.
Eller, vi ljuger nog lite för ofta faktiskt. Många ljuger för att få saker att låta lite bättre. För att man ska verka ha gjort någonting bättre än man faktiskt har. Eller bortförklara ett misstag. Ja, olika saker. Men hur ska man veta om någon ljuger eller talar sanning då, Gabriel? Det går inte att veta säkert om någon talar sanning om något som hänt om man inte själv var med om det den berättar om. Det är faktiskt omöjligt. Ofta kan man använda bilder och film som bevis för att saker är sanna, men även bilder och film kan fejkas och redigeras. Men sanning, det hör mycket ihop med något som kallas förtroende. Är sanning bara förtroende? Nej, förtroende. Och det tänkte jag ska vara dagens ord. Kan inte gurkaglass vara dagens ord snart, Gabriel? Du pratar ju om gurkaglass hela tiden, Oskar, så det blir ju automatiskt dagens ord varenda dag. Det är sant. Men idag då pratar vi om förtroende. Vad är det som är förtroende, Gabriel? Förtroende? Okej. Jo, förtroende, det är något man kan ha för andra människor. Eller som andra människor kan ha för dig. Okej. Det handlar om att man kan lita på andra människor. Om jag till exempel har gott förtroende för dig, så betyder det att jag litar på dig. Jag litar på det du säger, att du inte ljuger utan talar sanning. Men en person som har lurat mig eller ljugit för mig, den får jag då lågt förtroende för och litar inte så mycket på. Aha, det är ju klart. Och som vi sa är det svårt att veta vad som är sant och vad som inte är sant. Men ett sätt att ana vad som är sant är om många säger samma sak. Till exempel om 100 personer såg samma händelse och berättar om det på samma sätt. Till exempel att det var en blå bil som körde över en gurka och det blev ketchup. Ja, till exempel det. Om det var många som såg det och berättar om det på samma sätt, då är det lättare att tro att det är sant än om bara en person såg det. Men de skulle ju kunna hitta på det allihopa. Men chansen blir mindre ju fler som berättar om det. Det är ett sätt att ana vad som är sant och inte. Men något annat som är viktigt för att människor ska tro på det man säger är att man har ett gott förtroende. Hur menar du nu? Ja, men tänk till exempel om din lilla syster börjar gråta. Jag har ingen lilla syster. Dåligt exempel. Men om du hade haft det. Och så börjar hon gråta. Så frågar en vuxen varför hon börjat gråta. Men varför gjorde hon det då? För att du hade slagit henne. Men det vill inte du berätta. Så istället säger du att hon har ramlat och slagit sig. Då ljuger jag ju. Precis. Men den vuxna kanske har sett att du slog henne. Så han förstår att du ljuger. Sen händer det igen och igen. Din lilla syster börjar gråta och varje gång ljuger du och säger att du inte slagit henne fastän du gjort det. Jag fortsätter ljuga. Ja, och till slut kommer den vuxna inte tro på vad du säger. För du har förlorat ditt förtroende. Men det är väl inte så farligt? Ja, men tänk då en gång så ramlar din syster av sig själv och slår sig. Och det var inte alls ditt fel. Men den vuxna blir ändå arg och skyller på dig. Men det var ju inte jag! Nej, du är egentligen oskyldig. Men du har ljugit så många gånger att den vuxna inte kan tro på dig längre. Det är sant. Så om man ljuger och luras ofta så blir det svårt för andra att veta när man faktiskt talar sanning. Helt rätt, Oskar. Och då kan man få skulden för saker man faktiskt inte gjort. Ett annat bra exempel, det är en fotbollsspelare. Inte fotboll igen! Jo, men det är ett väldigt bra exempel, så jag tar det. För du vet att fotbollsspelare, de vill ofta ha frispark eller straff. Och därför försöker de lura domaren att de blir fällda fastän de inte blir det. Just det, de fotograferar! Nej, filmar. Men tänk en spelare som har filmat och försökt lura domaren 10 gånger. Då tappar domaren förtroendet för den spelaren. Ja, den går ju inte att lita på. Precis. Men om spelaren då blir fälld på riktigt en gång, vad tror du domaren kommer göra? Spelaren har lurat så många gånger så domaren tror inte på den längre. Så skulle det kunna bli. Om man ljuger och luras väldigt mycket
så kommer till slut människor inte kunna lita på en. Det är väldigt sant, Gabriel. Därför är förtroende väldigt viktigt när man ska avgöra om något är sant eller inte. Att kunna lita på varandra, det är viktigt. Ja, att vara en människa som andra kan lita på och att kunna lita på andra människor, det är bland det viktigaste. Även om det ibland kan kännas skönt att ljuga, som att man löser ett problem. Kanske genom att skylla ifrån sig och säga att det var någon annans fel. Precis, och även om det då först känns skönt att ljuga, så kommer sanningen vinna i längden. Är sanningen längre än lögnen? Nej, jag menar att det till slut alltid kommer visa sig att det är bäst att tala sanning. Man kommer tjäna på att vara en person som talar sanning. En person som är ärlig och som går att lita på. En person man kan ha högt förtroende för. Då tror jag börjar fatta vad förtroende innebär. Vad bra. Och kom ihåg att om ni har ord som ni undrar vad de betyder, så skriv till oss. Gör det. In på kylskåpsradion.se och skriv i frågelådan. Fråga vad gurkaglass betyder. Det vet de flesta. Ja, okej då. Nu får du ställa en fråga, Gabriel. Okej. Jag har faktiskt fått en fråga från min kompis Sara som har varit inne på vår hemsida och sett något som förvånar henne. På kylskåpsradion.se. Ja, precis. Och där på hemsidan så har vi en blogg där vi skriver och berättar om olika grejer. Vi lägger upp bilder som vi pratar om här i podden. Ja, precis! In och läs! Gör det. Men på reklambilden för bloggen så står det ett exempel så här. Breaking news. Igår åt Oscar chokladglass och sa att han tyckte det var gott. Ja, det står det faktiskt. Men är det verkligen sant, Oscar? Åt du chokladglass? Lite. Och tyckte du det var gott? Inte direkt. Men varför skrev du det då? Alltså, jag tänkte att om man går in på hemsidan så kommer man bli så förvånad när man läser det där att man vill gå vidare in och läsa bloggen. Okej, Oscar. Så du har lagt en clickbait på vår hemsida? En vadå? Det kallas ett klickbete. Det är ett nytt fenomen som typ tidningar och YouTubers och andra använder sig av för att få fler tittare eller läsare på sina grejer på internet. Hur? Jo, man skriver en rubrik och ljuger nästan lite i den. Eller åtminstone överdriver väldigt mycket så alla ska vilja läsa eller kolla på det man gjort. Typ som jag som sa Oscar tyckte chokladglass var gott. Ja, precis så. Det vill ju alla läsa om. Ja, det låter ganska uppseendeväckande, men det var ju inte sant. Nej, det var det inte. Och att ljuga eller överdriva väldigt mycket för att fler ska läsa eller kolla på det man lägger ut på internet, det kallas en clickbait eller ett klickbete. Och det är på samma sätt som man gjort med löpsedlar på tidningar i många år. Man har skrivit en framsida som överdriver ganska mycket så att människor ska köpa tidningen. Och de ska tjäna mer pengar. Precis. Men varför har man sådana där klickbeten på internet då? Internet är ju gratis. Ja, mycket man läser och kollar på internet är gratis. Men de olika hemsidorna tjänar faktiskt pengar på reklam. Och därför vill man att så många som möjligt ska läsa eller klicka på det man lägger ut. Va? Yes. Så när någon skriver en clickbait, ett klickbete, precis, då är det för att få fler läsare och tittare. Och i längden tjäna mer pengar. Men får man ljuga på internet, Gabriel? Finns det inget filter som stoppar sånt? Tyvärr, Oscar. På internet kan det faktiskt stå precis vad som helst. Det kan stå saker som inte är det minsta sanna. Va? Hur vet man vad som är sant och inte då? Det är ju omöjligt. Det är supersvårt. Men det finns några tips som man kan tänka på när man tar till sig information på internet. När man läser och kollar på grejer. Ja, vad då? För det första så ska man ta reda på vem är det som skrivit det här. Varför då? Jo, men det har att göra med förtroende.
Till exempel så är stora nyhetstidningar väldigt noggranna med att folk ska ha förtroende för dem. Så de skriver bara nyheter de är säkra på stämmer. De har noggranna kontrollsystem och regler så att de inte skriver ut rent skvaller eller lögner. Aha, det är ju bra. Ja, det finns många trovärdiga tidningar och organisationer som är noggranna med att inte lägga ut lögner. Men till exempel en ensam person som startat en blogg och vill få läsare för att tjäna pengar på reklam, då kanske den personen överdriver eller bryr sig inte så mycket om att kolla upp om allt den skriver är helt sant. Men det kan ju fortfarande vara sant, även om det inte är en stor tidning som skriver det. Ja, det kan det absolut vara. Och det är jättesvårt att veta vad som är sant och inte på internet. Nästan helt omöjligt. Men det första man ska göra är att ta reda på vem det är som skrivit texten eller gjort filmen eller spelat in någonting. Men vad gör man sen då? Jo, sen funderar man på varför har den här personen eller organisationen skrivit det här? Och det är för att tjäna pengar. Ofta sprids saker på internet för att någon vill tjäna pengar eller påverka människor på olika sätt. Okej? Så när man läser något som man tycker låter lite konstigt, då ska man ta reda på vem som skrivit det och fundera på varför den personen kan ha skrivit det. Så här då, om jag till exempel säljer gurkaglass så kanske jag skriver på nätet en artikel om att gurkaglass är bra för hjärtat. Och då kommer ännu fler köpa. Det var ett väldigt bra exempel, Oskar. Att kanske den som vill tjäna pengar på att sälja gurkaglass skriver något extra positivt som kanske inte är helt sant. För gurkaglass, det är väl egentligen inte bra för hjärtat. Jo, det är jättebra för hjärtat. Man blir alldeles lycklig av att äta. Det är sant, men rent medicinskt är det inte så. Kanske inte. Går att diskutera. Det går det. Det var ett väldigt bra exempel i alla fall, Oskar. För ibland ser man någon som lagt ut något på internet, till exempel den här nya drickan är så god. Men sen när man kollar lite noggrannare, då förstår man att det är företaget som gör drickan som ligger bakom det hela. Och de har skrivit det för att fler ska köpa så att de tjänar pengar. Finurligt! Väldigt finurligt. Det kan också vara så att till exempel ett politiskt parti, de skriver ut särskilda nyheter som kanske inte är helt sanna alltid. Men det är för att människor ska påverkas och rösta på det partiet. Också finurligt, alldeles lurifaxigt. Väldigt lurifaxigt. Så när man läser saker på nätet, då ska man alltid fundera på vem är det som skriver det här och varför? Men kylskåpsradion då? Vem är det som gör den och varför? Ja, det är ju du och jag som gör kylskåpsradion, Oskar. Ja tack! Och vi jobbar för en organisation som heter Frälsningsarmén. Men det som är bra är att vi inte producerar kylskåpsradion för att tjäna pengar på den. För den drivs av gåvor från olika människor. Därför ser ni till exempel att det inte är någon reklam eller så på hemsidan. Det är bra! Precis. Vårt mål är inte att barn ska köpa olika saker och vi tjänar extra pengar. Utan Frälsningsarméns och kylskåpsradions mål är att vi ska kunna hjälpa barn att lära sig viktiga grejer. Till exempel hur man vet vad som är sant på internet. Det är ett exempel. Och så vill vi ju svara på frågor som barn skriver till oss. Vi vill finnas där för de som behöver det. Så inte för att tjäna pengar. Nej, Frälsningsarmén är en ideell organisation kallas det. Den funkar alltså inte som ett företag som finns till för att tjäna pengar. Utan den finns till för att hjälpa människor på olika sätt. Det vill vi göra! Det hoppas vi kunna göra med kylskåpsradion. Och vi hoppas att ni får gott förtroende för oss. Att ni litar på oss. Just det. Att ni vill fortsätta lyssna. Jag lovar att jag inte ska försöka lura er att köpa extra dyr gurkaglass. Nej, det är bäst att du inte gör, Oskar. Nej tack! Internet är lurifaxigt, Gabriel. Det är det. Och hur internet fungerar och hur man beter sig på nätet. Hur man vet vad som är sant, vad som är lögn och vad som är gurkaglass. Ja, just det. Det kommer vi prata mycket mer om i kylskåpsradion. Så skriv frågor om ni undrar något särskilt. Gör gärna det. Men känns det bra efter det de skrev till dig om din artikel, Gabriel? Ja, det känns bra. Det var många som skrev ganska dumma grejer och kallade mig lögnare och en sa till och med att jag verkar trasig i hjärnan. Inte snällt sagt. Nej,
Men det var ännu fler som skrev snälla saker till mig, som tyckte att det jag hade sagt var väldigt viktigt och att det var bra att jag hade skrivit den artikeln. De uppmuntrade mig. Vad skönt att höra! Det som vi pratade om i första programmen, Gabriel. Just det, att ord är en superkraft som var och en bestämmer över. Och man kan antingen använda den superkraften till att göra gott eller ont. Det gäller även på internet. Det gäller verkligen på internet. Så jag tycker faktiskt vi tar den låten igen. Ja tack! Men du Gabriel, snart får du ta och skriva lite nya låtar. Du spelar ju upp samma i nästan varje program. Det är sant, Oskar. Det börjar bli tjatigt. Men alltså, det har varit så stressigt senaste den här sommaren eftersom du och jag har ju rest runt till massa olika ställen. Ja tack, vi har knappt hunnit göra några videos heller. Nej, tyvärr inte. Jag har knappt hunnit måla kylskåp. Du har målat ganska många kylskåp, ja det är sant. Men efter sommaren, då kommer inte vi vara ute och resa lika mycket utan lägga mer tid på att skapa ny musik och filmer och finnas i studion och sådär. Det blir skoj! Det blir också roligt. Då i alla fall kommer lite nya sånger. Ja, det kommer komma fler sånger, jag lovar. Tack! Men i det här programmet passar ju faktiskt den här låten riktigt bra. Det är sant, så vi tar den igen. Handlar den här sången om, Gabriel? Den här handlar om att vi ska bli ännu bättre på att ge varandra komplimanger och uppmuntra varandra. Ja tack, det är bra grejer! Kom igen, kom igen! Nu går vi ut i världen, plantera goda frön i människor ut med hela färden. Kom igen, kom igen! Vi vill älska vår nästa, vilja deras bästa, deras gåvor bekräfta. Kom igen, kom igen! Nu ska vi kärleken sprida, inga människor ska av ord från oss behöva lida. Kom igen, kom igen! Nu bryter vi mönstret, står i skyltfönstret, visar upp ett ordförråd fyllt av kärlek, glädje, nåd. Och när någon gör något bra så ger vi dem en stor applåd. Vi vill alltid leta rätt, inte fel. Det ska vi göra! Vi vill lyfta upp, inte trycka ner. Just det, säga bra saker, inte dåliga. Vi vill alltid leta rätt, inte fel. Vi vill lyfta upp, inte trycka ner. Dags att hitta fina saker att säga. Nu ska vi bli bra detektiver som letar rätt. Kom igen, kom igen! Leta inte efter saker att skratta åt och retas för, det lämnar sura smaker. Kom igen, kom igen! Det är som att träna för en tävling. Bli så bra du kan på att hitta något härligt. Kom igen, kom igen! I människor du möter, du kommer hitta goda egenskaper om du söker. Kom igen, kom igen! Och sen du för dem berättar vad de är bra på, då du deras tankar lättar. För alla behöver komplimanger varje dag. Det är lika viktigt för oss som att äta mat. Gott med mat. Och gott med komplimanger. Ja tack! Vi vill alltid leta rätt, inte fel. Kom igen, kom igen, kom igen! Vi vill lyfta upp, inte trycka ner. Nu kör vi igång det här alltså. Vi vill alltid leta rätt, inte fel. Och just och sprider lite kärlek här, va? Vi vill lyfta upp, inte trycka ner. Och när vi ser något bra så säger vi det. Som att ge ett glädjepaket. Jag blir så glad alltså. Vi vill alltid leta rätt, inte fel. Se människorna för dem de är. Vi vill lyfta upp, inte trycka ner. Nu går vi ut och sprider kärlek. Och när vi ser något bra så säger vi det. Glädje, glädje, det är som att ge ett glädjepaket. Det är klart man blir glad om någon säger något snällt till en. Ja, alla människor mår vi bra av att få komplimanger och bli uppmuntrade av varandra. Ja, nu säger vi till att plantera goda frön istället för de där dåliga. Nu ska vi plantera goda frön. Nu kör vi. Vad ska du göra i veckan då, Gabriel? Men vet du vad? Igår började faktiskt ett kollo här i Borås. Ett vad då? Ja, ett barnläger som vi i Frälsningsarmén arrangerar. Så vi kommer vara tillsammans ungefär 40 personer, 23 barn och ganska många ledare. Så kommer vi vara på en lägergård i 10 dagar och göra massa roliga grejer. Måla kylskåp,
Nej, jag tror inte det. Eller ja, det får man göra om man vill. Det skulle jag göra om jag var på kollo. Kan jag tänka mig. Men i alla fall kommer vi bada, vara ute i skogen, leka, äta glass, gurkaglass. Nej. Men vi kommer åka båt och vattenskidor, spela fotboll, ha massa annat kul. Det låter som en bra vecka. Det kommer det verkligen bli. Frälsningsarmén arrangerar kollon, läger för barn, på sommaren på massa olika platser i Sverige. Du som lyssnar på det här programmet kanske har varit på kollon någon gång. Du får gärna skriva till oss i så fall och berätta hur du haft det. Gör det! Och vi kommer berätta i framtiden om när det kommer nya kollon som ni kanske vill åka med på. Spännande! Men jag tror det är dags att det är slut för idag. Du måste tillbaka till kollot och jag måste måla kylskåp. Okej, gör du det. Och vi hörs igen nästa vecka. Så roligt att ni lyssnade. Se till att gå in på kylskåpsradion.se och skriv frågor, berätta vad ni vill att vi ska ta upp för ord eller teman i nästa avsnitt. Läs bloggen och kolla på de filmer som kommit upp. Det kommer snart fler. Det kommer det göra. Tack och hej, gurkapastej. Hej då.